Okej, min plan är att jag ska försöka få till ett första YouTube-klipp idag. Vi ska inte göra så himla mycket. Vi ska bada och försöka bli friska. Så, ni får följa med. Och sen så, kolla upp, bra, fixas det. Oj, snyggt, gud vad. Just det, ska vi följa med? Kom, vi går ut och badar. Nej, det kan vi inte bada. Nej, jag tror inte han vill bada i poolen. Trycka, jag tror inte han vill bada i poolen. Vad varmt och skönt det var. Ja. Jo, det måste vara när man ska bada. Självklart. Jag sätter mig här. Åh, oh, vad skönt det var. Oj, men du i din tokfia. Du ska få sina favoritkex till Mellis. Ja, jo, det blir Mellis. Kan man säga efter badet. Varsågod, älskling. Kex som du tycker om. Ja. Ja. Varsågod. Tack. Och får jag också en. Tack. Vill du sitta med mig? Och gärna. Mysigt vi har. Mm. Vad har vi gjort nu då, Duni? Mm. Vi har badat. Mm. Och Duni har simmat själv i poolen med sina puffar. Du är jätteduktig. Eller hur? Mm. Du lärde dig det ganska nyss ju. Mm. Och nu så har vi lite mys i soffan. Innan jag ska laga lunch. Vad vill du äta till lunch? Kyckling. Kyckling? Mm. Okej. Okay. Oh. Soppa. Kycklingsoppa? Mm, och soppa. Okej, vi får se vad vi fixar. Vi hörs snart igen. Okej, jag håller på att fixa lite lunch. Omelett blir det. Vi hade ingen kyckling hemma så att det fick bli omelett. Della är inne på sitt rum. David, jag har ju varit sjuk på några dagar och David är sjuk nu. Så vi träffas inte då helt enkelt. Jättetråkigt, men det är så det är. Det funkar liksom inte att träffas när hon är dålig eller när vi är dåliga. För då kan hon bli dålig. Och då hamnar vi på sjukhus. Så för att inte hamna där så träffas vi helt enkelt inte när någon i familjen är sjuk. Skitjobbigt. Faktiskt. Men det är bäst så helt enkelt. Det är ju liksom för hennes skull. Och för vår skull. Det är jobbigt för alla när hon blir sjuk. Så, men vi har dörren öppen där. Så vi hör varandra i varje fall. Jag tror att det är bra. Och kanske till helgen, att vi kan kramas igen, hoppas jag. Men så här ser omeletten ut hittills. Jag ska ha lite oliver och sånt i, för det gillar du ni. Och sen ska jag göra en sallad till. En vecka, våran tonåring här i huset. God morgon!
på morgonen. Klockan är 12. Ska du komma upp? Vad är det? Vad filmar du? Jag gör en vlogg. Ja. Jag vet inte vad jag är. Idol. Det är Idol. Jag älskar dig. Det är dags att gå upp nu. Okej. Mm. Kommer du, jag har gjort lunch och det blir lunch för dig istället för frukost. Det här med Dunis favisar. Kulkärnade och kappa. Just då springer in för Bella. Kolla läget. Mm, gått att sova. Hon var ute på promenad precis. Och sen tror jag hon ska bada lite. Det är så varmt, men vi köpte en AC till hennes rum också. Så förhoppningsvis blir det lite skönare där inne. De är alltid liksom väldigt många personer inne i hennes rum. Så det blir extra varmt där. Du ni! Nu är det lunch! En sur gurka, hon börjar bli trött också. Nu ska vi äta. Vad snäll du är, du ni. Bjuder du på en oliv också eller? Mm, tack. Mm. Mm. De var goda. Ja, men du är min bästa kompis. Du är min bästa kompis. Jag kommer inte. Okej, Uva vill inte vara med. Ja, du är min bästa kompis. Gösta också en familj. Ja, Gösta också en familj. Han är också vår bästa kompis. Pappa, jag har ätit en brev. Åh, har du hittat? Det var den som är under bordet. Så här blev lunchen, inte så färgglad, men... Jag tog det sen. Det funkar ändå. Pappa, kliar det? Ja, inte längre, för du kliar ju tillbaka. Duni? Mm. Duni? Mm. Var lunchen god? Ja, men... Sebe! Låt mamma vaka er! Ja. Bra, Eva. Ska vi äta då? Du ni. Jag vill inte äta. Nej. Okej, men nu ska vi äta. Jag vill vara med. Ja. Hur är det? Här ser ni våran snygga... Åh, jäklar! Just där, stoppa Ture! Ja, våran snygga garderobslösning. Den har gått sönder. Här hänger mina klänningar. Vi ska väl laga det någon gång, tänker jag. Men det prioriteras inte. Hej! Här sitter David och jobbar. Han har suttit sönder den här, för han använde den som stol. Nu har han en pall. Ja, så det här rummet har jag inte visat förut. Det är typ en... Ja, en halv genomgång från köket, vardagsrummet, ut till baksidan och här är Julins rum. Hej! Hej! Ska vi bada? Den tänker inte bada. Det är att ni får följa med. Jag får se lite av Sofia, för de ska äta hos oss. Oj, fin där frilla. Skitsamma. Vi ska bara träffa henne. Kommer du? Vad då? Blev hon sur? Stackars Tom, vad har han gjort ens? Du är lite tveksam när det kommer till Tom, men hon brukar vara så. Sen brukar det bli bättre efter en stund. Vi ska se om ni kan få följa med här i bilen när vi sätter den på något vis. Vi ska se. Mm. Vi får hoppas det helt enkelt. Shit, på fritt av allt. Massa fjock sitter där. Jag vill ha haft den. Vänkar det bli så. Så, vi kör igång den här sidan. Thank you.
nöjd. Ska du logga då? Ja, men jag gör ju det. Nu har vi fixat här. Jag fick experthjälp av Sofia. Väldigt fint. Mm-mm. Nu åker vi hem. Den är blod. Jag är hungrig. Skynda er hem. Jag sa det, du kommer dricka ben. Ja, älskling. Nu var man här. Och Fia. Kom igen, va? Jag sitter här i hallen med Gösta. Det är som en bastu här, men jag vet inte varför vi sitter här. Vi sa hej till Sofia Tonis, det är därför jag sitter kvar här. Men jag vill bara säga tack för att ni har kollat på min allra första vlogg. Jag tycker faktiskt att det var väldigt roligt. Så, vad är det, älskling? Det är ingen som kommer nu. Ja, i varje fall. Jag tänkte bara säga att... Hej! Jag har inte någonting på ena örat. Du har fått vatten i örat säkert när jag har badat. Vadå? Var det någon som ropar? Nej. Är mamma där? Ja. Är det okej? Okay? Ja, men älskling. Jaha, jag är nakenfis. Ja, okej. Okay. Ja, och Jelina har fått vatten i örat förmodligen när du har badat idag. Ja, men det är inte vatten. Alltså jag känner att det är ingen vatten, men jag har ingenting. Men jag säger. Var det bort? Hallå, hallå. Nej, det är bättre. Ja, bra. Men det är fortfarande. Vi får kolla om det blir värre. Ja. Jag håller på att säga hej då här och tacka för att man kollat hit. Ja. Men det var väl typ det. Tack så mycket för att ni har kollat. Hej då.